Tessa, vad kan? Mam. Tessa, ut och går. Tessa, att jag... Tess. Ja, vi är i Danmark. Här är Tessa. Där borta är Oskar. Här är min säng. Där borta är pappa. Där är Tess. När hon sminkar sig. Jag kommer! Nu kommer Tess. Loggar du eller? Jajamän. Fast det är ju lite fel. Dubbelvlogg. Testa en snopp. Jag måste ha min handväska. Eller nej, det var faktiskt handbagage. Så. Jag måste tacka när jag laddar. Tacka när jag laddar. Godis! Jag vill nästan ta fäckan. Du. Filmar du fortfarande? Jag såg bara in på det. Vem vill ladda den? Här. Så tar man sin iPhone, laddar du? Nej! Nu kommer Oskar. Nej, det ska han inte. För då kan jag inte vlogga. Så ja. jag har också en YouTube-kanal. Ja, jag kan lägga en någon gång i nya tid. Men nu har jag inte min dator så jag kan inte redigera. Jag tar min powerbankläder men jag har ju redan min powerbank. Tjena. Ja, hej då, syns någon annan gång typ imorgon. Hej då.